Ja, Jakob, det här är riktigt skönt med 3 poäng och bra spel igen. Absolut, det var riktigt, riktigt bra kämpainsats från hela laget. Så det var skönt att ha 3 pinnar på hemmaplan. Det har varit mycket fokus på dig på slutet. Hur har du hanterat det? Nej, jag har försökt lagt åt sidan och bara tänka på mitt spel och försöka köra så bra som möjligt. Men det måste ändå vara mycket snack, det måste störa lite grann. Nej, man försöker bara, det är bara roligt. Och sen försöker man bara koncentrera på att spela bra liksom. Anpassningen till seniorhockeyn verkar vara väldigt enkel. Nej, jag hade väl några träningsmatcher på mig där och spela in mig lite, så att jag tycker jag börjar komma in i det mer och mer nu. Och det är roligt för varje match man får vara med. Och dagens match, lite nytt sällskap runt dig? Ja, eller ja, de kastade runt lite i femmorna där, lite hur som helst, för det blev någon skada och lite sådär. Men ja, det funkade bra idag. Och målet som du låg bakom, ska du berätta? Jag tror det är Figge som forecheckar backen väldigt bra, sen tappar pucken och så ser jag Fimpen dyka upp där på bortestolpen, så jag passar han så han lägger in den. Det var skönt som bara. Och på läktaren, det var svettet på slutet. Hur var det i stämningen i båset? Ja, den var bra. Det var mycket, mycket positiva skrik och att vi skulle in i kämpa hela vägen liksom, så det var bra.